Standard of St. George av Kent Orford. Och det var gästdirigent löjtnant Graham Jones som dirigerade. Till först Labaum och därefter Tribute to Elgar, och det är överstelöjtnant Graham Jones som dirigerar. Thank you.
den vackra Nabaum är komponerad av Robert Schumann, kanske musikhistoriens noblaste karaktär, som dog 1856, endast 46 år gammal. Nu följer Tribute to Elgar. Thank you.
sammanstartande musikkåren fortsätter med Yellow Submarine och överstelöjtnant Graham Jones som dirigerar. Damer och herrar, vill ni vara vänliga och stå upp och delta i Sveriges nationalsång, The Swedish National Anthem. Dirigent, kapten Torbjörn Bengtsson. Thank you.
Ärade publik, i över 100 år har tappt och signalen ljudit här på dessa kaserner. Och så ska naturligtvis ske även ikväll. Finalen avslutas nu med en parafras på en gammal skånsk folkvisa och salmen Bred dina vida vingar i vad vi kallar i dagens slut. Överstlöjtnant Graham Jones dirigerar och trumpetsolist är Mattias Hall från Arméns musikkår. Kusten stupar mellan hav och himmel har Ale rest ett jätteskepp av stenar. Skönt på sin plats när axelns ljusa vimmel med blockens mörka stillhet sig förenar. En saga lagd i lönn vid brus av Östersjön som ensam vet vad minnesmärket menar.
Under marschen Hands Across the Sea kommer alla kårerna utom arméns trumkår att lämna arenan. Vi tackar särskilt vår gästdirigent, överstelöjtnant Graham Jones, för hans tillmötesgående. Hands Across the Sea.